Problemlösning igen. Elias har en motorbåt. Han ska hälla X liter olja i 25 liter bensin så att den oljeblandade bensinen innehåller 2%. Hur många deciliter olja behöver Elias? Okej. Okay. Så. Kommer ni ihåg kanske andelen? I ettan då, i matte 1a eller matte 1b. Andelen är lika med delen, dividerar med det hela. Okej. Okay. Andelen vet vi redan, det är 0,02. Det vet vi det, ja. 2%. Delen vet vi inte. Det är x. Det hela är ju 25 och den som vi lägger in, så har vi olja plus 25 liter bensin. Okej? Okay? Det är den som vi ska göra. Det är vår ekvation. Så om vi multiplicerar båda led med x är därmed 25, så har vi 0, nej. X är därmed 25 multiplicerar med 0,02 är lika med X multiplicerar med X är därmed 25 dividerar med X är därmed 25. Okej, okay. Vi fortsätter. Den här blir 1, men den här 0,02 multiplicerar jag in den, så har jag 0,02x. 25 gånger 2 är ju 50. Men jag har två nollor, så har jag adderat med 0,5. Är lika med, det är bara x kvar här. Subtraherar jag båda led med 0,02x. Så har jag, vi skriver här nu då. 0,98 x är lika med 0,5. Dividerar ju båda led med 0,98. Så har jag x är lika med cirka 0,51. Men vi pratar här liter. I er bok så har de skrivit 5,8 cirka deciliter istället. Men vi pratar om liter så nästan mer än halv liter i alla fall.